Lycka till alla deltagare. Frågan är om man vill ha ett paket med 6 kort då, eller om man vill ha ett med 7. I och med att är det 6 kort så är det ju den största hitten. Vi har 7. Så, som vanligt ska jag smyga in och öppna checklisten som vi går efter. Och är det någon av de här draft prospects som de heter, så går det till det laget som draftade dem. Så cardboard connection. Då ska vi se. Checklist. Första kortet är till okej. Det är till Devils, New Jersey Devils, Corey Schneider. Man inte tro, men det är enligt checklisten Devils. Står faktiskt Devils på baksidan med, i texten i alla fall. Sedan har vi ett kort till Toronto Maple Leafs, Daryl Sittler, Massive Materials. Oh, nice. Här kommer den. Den här gillar jag. Det här gillar jag. Och den är till, ska vi se. Till 90. Var är den då? Där. Okej. Okay. Ska bara se hur de har fått fram det laget på den här. Ja, vi får gå efter checklisten som jag sagt. Detroit Red Wings, Paul Coffey. Här kan ni se, jag kan lägga upp checklisten. Detroit Red Wings, Paul Coffey. Oh la la. Sedan har vi den här kan jag. Anaheim, Corey Perry. Nice. Det här är snyggt. Full coverage. Detroit. Peter Mrazek. Bam. Tjock jävel. Sedan har vi... Den här måste jag kolla upp. Toronto. Johnny Bauer. Fan, de här är riktigt snygga alltså.
Jag har för mig det här är någon klassiker från 60-70-talet kanske. Målis har för mig. Och sist men absolut inte minst. Numrerad till 54. Det här måste vara någon jätteshort print. Montreal och Carey Price. Nice. Carey Price. Och sen har vi två decoys.